världens dag. Och klockan är, vad kan det vara, 8 typ? Ja, nästan kvart i 8 tror jag. Och jag hade larmet på 7. Men då låg hon och sa i tutten och då hörde hon larmet och sen vaknade Tobias också och sånt, så det var jättesvårt att söva om henne. Så klockan halv sen när vi hade försökt ett tag, halv så, åtta. Ja, så att, ja, saker blir inte som man har planerat ibland, men då gav jag henne lite Peppa Pig som sitter och ser lite skärm i sängen hade... och sen så sen ska vi gå in och gratta henne. Mm. Så nu har hon fixat lite till extra, hämtat lite frukt i frukttårtan. Uppifrån, så nu kör vi. Nu ska vi sjunga för henne och sen ni får gärna sjunga med hemma. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Aurora. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Aurora. Happy birthday to you. Hur känns det att fylla år? Hur känns det att bli 3 år idag, Aurora? Hur känns det, gumman? Ja. Känns det bra? Stor du blir. Har du sovit gott? Ja. 1, 2, 3 år. Lite Peppa Pig. Ja. Mm. Var det kul? Ja. Vet du, Aurora? Nu ska du få ligga kvar i sängen en liten tag. Och sen ropar vi, Aurora, nu får du komma. Och då får du komma upp, okej? Okay? Nej. Jo, du måste ligga kvar lite stund. Nej. Är du så ivrig, Aurora? Vi har ju en liten överraskning till dig. Ja, måste bara ligga kvar, sen så säger vi, nu får du komma. Lite som en kura gömma. Nej. Mamma ska pappa gå och gömma sig bara snabbt. Så får du räkna, så säger vi, nu får du komma. Okej? Okay? Vill du ha en bok så länge? Nej. Nu får du komma. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Wow. Varsågod, Aurora. Grattis på födelsedagen, gumman. Grattis! Vad kan det vara? Vad kan det vara för något? Jag vet inte, din pappa. Nej, jag har ingen aning. Nej. Vem kan det vara? Ja, vi kan lägga dem där. Ska vi sätta påse som är lite pappersinsamlingen? Men du var inte riktigt född för 3 år sedan än, Aurora. Du låg fortfarande i magen. Jag tror precis barnmorskan hade kommit och kollat in mamma, så skulle de sen fixa med poolen och sånt. Men det är någon timme kvar dit. Mm. Är det kul, Aurora, med paketen? Ja. Var de med? Ja, vad fint. Ballonger du har. Och lite matta ballonger. Ja, det är nog 30 stycken ballonger. Ja. Som flyger. Matta ballonger. Ja, det är nog 30 stycken ballonger. Ja. Som flyger. Vad är det där för några då? Mangolullar! Wow! Vad gott! Då grätar jag kvällen. Grätar om kvällen? Ja. Vad kul! Juhu!
Var det någon med där då? Har du sett den här mamma gjorde? Jag vill bara visa den. Det är en liten elefant med två fötter. Och en liten svans. Elefantpaket. Nu, här kan du rycka själv. Där. Nu, nu får du rycka. Åh, den här. Vad är det för någon? Vad är det för någon? Mango bar. Så gott. Mm. Vad gott det luktar. Och det luktar gott. Ja, lite melon. Vad var den här? Vad var det? Vad var det där för någon? Åh, vad fin melon. Åh, kolla. Det står, hej. Kolla. Hoppas Aurora får en härlig födelsedag. Vad är det där för någonting? Kolla kittemärke! Det är ju... Goofy. Det är ju såna där tattu... Yeah. Man har ju hatt. Har du sett? Den är nästan som födelsedagstatuering. Och wow. Så har man en partyhatt på sig. Den där också. Vad fin. Oj. Och frukterna. Kan du välja några tatueringar idag som du kan ha på dig? Den. Den måste jag få. Den, ja. Det är den där. Och vem kan det vara det här? Har ni gjort den här, mamma? Ja, vi gjort den. Kanske. Och den vad var det där för någonting? Det är... Man hade håret. Vad är det för då? Hår. Och här hjärta. Han ska... Här är en likadant. Och här är en glitter. Oj, glitter! Ska du öppna den? Ja. Ja. Men kan det vara? Jag kan det vara. Julia. Som Julia får. Ja, som Julia får. Ja. Kolla. Åh, vad fin. Och vad grattis. Ska vi läsa vad det står inne i den? Det står, 3 år, grattis på födelsedag lilla Aurora, önskar mommi Oki, står det. Åh! Oh. Vad ska du öppna nu för paket? Den här lilla paketet. Oj, mm. Den här lilla paketet ska jag öppna jag förlår. Mm. Oj, kan man öppna här? Ja, det är lite tejp här, sådär. Vad är det där, Aurora? Vad kan man göra med dem där? Man kan göra glassar. Jag ser att man kan göra glassar. Det är ice pops. Det är silikon. 100% silikon. Jag äter kväll! Jag äter kväll! Men! Åh! Lite gott! Vad är det där? Vad är det där för frukt? Ananas. Ananas, jag bar. Ananas bar, vad gott. Mm. Och sen är det stora paketet. Ja. Jag kan välja den. Ja. Aj. Jag fastnar lite på foten. Ja då. Sweetheart. Kolla! Wow, vad är det för något? Vad är det för något? Kolla! Vad är det för något? Ska vi öppna och titta? Ja. En tiger, ett lejon. Oh. Wow! Många katt
kan leka med lera. Du hade ju sån här lera förut. Du fick förut sån här lera. Och det här är sån här lekmatta du kan ha under när du leker. Ja. Yes. Titta, kan du ha den ute så här så kan du stoppa leran på den. Ska du kolla lite då? Massa nya färger. Wow, en rosa. En röd. En blå också. Vilka fina färger, va? Frukttårtan till och sätta på ljus och sjunga för Aurora. Och så ska vi göra också lite apelsinjuice. Så nu kör vi. Vilken riktig liten råtta. Jag tror det är en katt egentligen. Men va? Det blir en katt? Råttor har vi då? Han har en sån här lång svans. Kanske en råtta. Ja. Är det en råtta här? Nej, det är en banansvans. En banansvans, ja. Det får vara vad som helst. Det blir... Vad tycker du det ser ut som, en råtta eller en katt? En katt utom. Ja, vad bra. Utom en liten mus. Som en liten mus? Ja. Blandning kanske, ja. Lite där. En kattrotta, kan det vara det? En kattrotta. En vanlig kattrotta. Ja, några jordgubbar blir lite dåliga. Vartan fin. Och kolla, det är samma. Kolla, det är samma. Är det samma? Ja, de här. Det är ganska lika. Ja, det är ganska samma. För den är ju då lera. Vi ser här. Så den här är en liten kattrotta med en liten kolla. Banansvans. Det var ta vad du vill ha. Ta vad du vill ha, vill ta och svansen, tar du lite av svansen. En liten. Ska ta skära. Se hur den ser ut inuti. Ja. Vet mamma. Mamma har gjort det. Mango. Mango på paja i magen. Där, det är riktigt coolt. Kolla, mamma är duktig på just såna tårtor, eller hur? Gör du ett eget smink? Ja, det här. Är det läppglans? Ja. Här har du formen också till den. Nu har låst att vi ska titta på den där sidan. Mamma ska med sminklåda. Ögonskugga. Vilken fint, gör du en.
gör du en läppglans eller en ögonskugga? Är det till läpparna eller ögonen? Färmar och färg gör det jag med. Ja, hon gör en liten spegel blev det. Wow, fint. Vilken vill du ha då? Kuffbäret. Sådär, ska vi klippa ut. Vad är den du vill ha? Den. Fällstagsgranen. Fyller du ha den? Oj, vad fin! Snygg! Ska du blåsa på den? Här gör vi lite banan, eller jag gör lite bananpannkakor vi kan ta med till stranden. Vem var det då? Det var Sigrid. Och vem är Sigrid? Det är bästa kompis. Det är din bästa kompis. Och du blev du glad när du fick en födelsedagshälsning av Sigrid? Ja. En present. Mm. Var det som en present igen? Ja, jag fick. Du fick en present innan vi åkte, ja. Kommer ihåg sin solhatt och den där pysselboken och det där spelet. Det var jättefint, eller hur? Ger du en kram till Sigrid, därför gör sådär. Ska du skicka en slängpuss också, Sigrid? Sådär, då är vi framme vid den så kallade barnstranden här. Och ska ta och käka lite god lunch. De här goda pannkakorna som Ello gjorde. Och lite frukt och annat smaskens. Leka lite grann här innan vi ska ta oss iväg till restaurangen. Där vi ska äta middag helt enkelt. Det blir mycket äta och gott idag. Va? Vad vill du säga? Vad vill du säga? Äta pannkakor! Så har vi med banan. De här goda stor låda full med pannkakor. Vill du ha en pannkaka redan nu? Och så har vi med persimon också hackad. Härligt. Som man kan ha på. Om ni ser vad mycket, det här var ju en fin strand. Tidigare när vi var här. Nu har vågorna smält ända upp där. Och här, så att det är olika hur vågorna blåser. Så är det ju galet crazy. Hur mycket som kommer här. Det är sjukt. Här brukar det vara sandstrand där man sitter och chillar. Aurora vill ha mosad banan på oss. Vill du ha mosad banan? Ja. Men vi kan göra så här. Det där blir ju gott. Och så vill du ha persimon på? Så kan du vika ihop den här. Så där, ja. Wow, som en macka. Här har vi bananpannkaka här. Mm. Gott. Supergott. Thank you. Och så är det folk på stranden också. Vad har du i din pannkaka? Är det bara banan? Ja. Vad gott. Massa banan. Massa banan. Är det god födelsedagslunch? Vad gör man när man är 3 år då? Vad brukar man göra då? Man får ballonger. Man får ballonger?
Och present. Ja. Okej. Okay. Men vad ska man göra när man är 3 år då? Vad gör man under det här året när man är 3 år då? Vad har du för planer? Innan du fyller 4 år? 4 år. Vad ska du göra innan du fyller 4 år? Ska du resa? Resa. Vart vill du åka då? 4 år att resa och flyga flygplan till. Har du någon ställe? Bali. Till Bali. Vad kan man göra i Bali då? Leka. Leka? Oj då. Vad kan man äta i Bali då? Man kan äta kokosnötter. Vad får man mer då? Finns det du igen där? Ja. Och pappa du igen? Ja. Och kanske Nanka? Ja, kanske Nanka. Kanske Nanka, ja det är gott. Ja, Råda är på upptäcktsfärd nu, leker lite. I den blöta sanden. Men det är så man får göra när man är födelsedagsbarn, man får leva fritt. Röja runt. Sätter på ungefär varje dag. Jag är en trick jag gammalja typ. Ja. Jag ska fråga dig, hur känns det att Aurora fyller 3 år då? Ja, det känns sjukt, det känns som att... ja men det känns som att det var alldeles nyss samtidigt som det känns som att... hon har varit med oss hela tiden, så att det är helt galet här med tiden, det känner du själv. Ja, verkligen. Det känns jättekonstigt, det är 3 år sedan. Men hon har ju utvecklats så mycket det här året, ja, det är ju så mycket. Ja, det är ju sen vi kom hit bara maten, hon har varit jätteglad i all mat, men sen när vi kom till Spanien då äter hon typ allt hon är. Ja, men maten smakar nog mycket bättre här. Ja, säkert. Men ja, men snart är det också exakt 3 år sedan. Vi ska 2:22 spansk tid, Bali tid är det ju 21:22. Vad kladdig du var, du måste ju tvätta dina händer innan du ska äta då. Ja, för det är svårt att äta pannkakorna. Ska vi då gå och doppa händerna i vattnet och skölja av? Så snart är det faktiskt exakt 3 år sedan Aurora kom ut. Ja. Spännande. Just när hon fyller år, då drömmer jag tillbaka, eller minst tillbaka på... Ja, man tänker tillbaka under hela kvällen och allt. Under dagen liksom. Jag tänkte dagen innan redan, bara, just nu mådde jag så här, och nu mådde jag så här, nu börjar jag känna lite. Alltså, du vet, man tänker igenom hela dagen. Liksom. Ja, nu börjar du sista timmen, och då liksom var det kämpigt och... Får pappa hänga med dig? Hänga med mig! Gör vad då? Med mig! Vad ska jag göra? Jag vill tvätta dig, kolla! Varför? Kom. Varför ska man tvätta dem? Mina händer! Ja, de är skitiga. Kameran. Så nu är det bara 2 minuter kvar Aurora. Ja. Mindre än 2 minuter. Sen blir det kram och pusskalas. Kram och pusskalas. Vad hände? Ska mamma knyta fast den? Ska jag knyta fast den? Aurora är född nu, 3 år sedan. Ja, nu kom du ut ur kärlekshåret. Nu har du kommit ut ur mammas kärlekshår. Ja, nu låg det där. Och kissade lite och bajsade lite. Puss! Åh, älsklingen! Thank you.
vad heter restaurangen? Bit, ja. Och vad har vi beställt nu? Det är du som är bra på... Ja, vi har beställt massa grejer idag. Vi tänkte, fan, nu ska vi testa lite. Så vi har tagit förrätt, har vi tagit en nachotallrik vi ska dela på. Så det är med cornchips och sen är det någon gryta och grillad smält ost och vegan sour cream och guacamole. Och sen har vi också delat på en pizza med, det var en sån här margarita med tomatsås, mozzarella, vegansk mozzarella och oregano. Och sen tog vi på oliver också. Mm. Och sen tog både jag och Tobias moussakan. Vi har aldrig testat den, vi har alltid velat testa den veganska moussakan. Och Aurora, vill du också smaka moussakan om du vill? Och sen Aurora tog en vegansk grönsaksburgare med ost på. Och sen tog hon också en jordgubbssmoothie. Mycket att äta idag för dig. Mm. Så det är väl det vi har tagit. Smarrigt. Ja, du kan smaka hur mycket du vill. Ja. Du ser det ganska stor förrätt. Alltså, wow. Vad var det här för några år då? Det här kan maka. Var det gott? Sen också här är då. Det är när det är klar. Vi råkar se att det var nötter i den här rätten. Och Tobias är allergisk mot nötter, men han känner ingenting just nu. Så. Nej, men jag är ändå lite orolig, så man vet inte vad som händer. Bara han inte inbillar sig någonting, du vet. Man kan ju skaffa en egen reaktion. Genom att bara tänka på det. Var det gott då? Det var pappa. Ja, det var gott. Vad tyckte du var godast då, Aurora? Som du ätit? Är det smoten eller? Pizzan, var det godast? Du hade nöjt dig med det här utan din hamburgare ändå. Ja, det var gott att äta lite plock. Lite olika saker. Du lägger det här? Nej. Gott, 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 gott. Ska vi hem sen och ha lite spada? Ja. Aurora får lite massage och lite bad med bubblor. Har du testat de här hiphopmaskarna då? Tack. Ja, det är liksom guldmaskar igen. Så där. Hit kanske vi just ska åka om du vill, Aurora. Ja. Vill du det? Se på djuren. Ja, vad kul. Ja. Så du får en upplevelse av oss som sagt i födelsedagspresent. Som vanligt. Mm. Men sen ska vi ha spabad, Aurora. Oj, titta! Det var med ett vildvårdsvin. Vad heter de? Kul. Ja, vill du åka och se på aporna? Var är det där, pappa? Okej, ja. Var är det där? Det är en liten studs, tror jag. Då åker vi och se på det här någon helg då. Eller hur? Så där, då har vi spabadat, masserat, klippt naglarna och borstat håret och smörjt in oss och... Jag sa vi masserat? Ja, det tror jag. Fick massage. Det är en riktig spa-kväll. Vad ska vi göra nu? Äta. Ska vi se film? Ja. Äta chips? Ja! Och dricka kam. Kam. Lite. Mango-godis? Mm. Och kanske du ska testa den där dragonfruten om du vill. Ja. Det blir och kul. Lite smoothie. Ja. Och lite smoothie. Och hummuschips. Har du haft en trevlig födelsedag? Mm. Vad var det bäst på födelsedagen? Äta pizza. Äta pizza, ja. Kanske paketen eller överraskningen på morgonballongerna. Det var också ganska kul säkert. Ja. Vänta. Kan jag nu äta på morgonen? Pappa fick på morgonen mamma typ upp. Mm, ja, klipp upp, ja. Och pappa. Och så får pappa till dig. Vänta.
Och nu får du komma. Nu får du komma. Och då blev du jätteglad. Var det kul? Var det spännande? Och nu ser du fram emot julen härnäst. Ja. Kolla. Ja, fint. Ska du ta och avsluta vloggen idag då, Aurora, när det är din dag? Ska jag säga, tack för att du skänkt med mig under min dag, födelsedag. Ska jag säga det? Ska jag säga det? Du får ju säga, Aurora. Nej, jo. Säg bara tack till alla följare. Ja. Tack. Tack, ja. Och ska de ge tummen? Upp i himlen. Mm. Och gilla. Och önska dig grattis, va? Grattis! Säg grattis, Aurora, ska de säga det? I kommentarfältet. Kanske du ska säga hej då till dem också, ska vi se film nu. Film, äta chips och sen sova. Hej, hej! Vänta nu! Ses i nästa vlogg. Vänta nästa vlogg. Hej då!